Ja, den här idén som vi sätter igång nu, eller sjösätter nu, det är egentligen en väldigt gammal tanke. Jag hade den egentligen redan för 30 år sedan, men det är så var sak har sin tid. Och nu, så här, det är häftigt att säga att plötsligt blir det verklighet. Vi lyfter Soten till en helt annan nivå. Det här blir liksom Soten extra allt. När nu ser lokalerna som vi har fått nu, alltså vi är inte alls den trängseln som vi hade den gamla båten. Det var fysiskt och väldigt gemytligt, men ändå, det innebar begränsningar. Och det har vi kommit till rätta med här. Det här för ju tankarna till en kryssning istället. På Sotekanalen, ja, det blir något alldeles extra i och med att du kommer upp. Du har låga glaslinjer som gör att du får en jätteskön utsikt. Och även när du är uppe på soldäckerna som är så pass mycket högre, du får en annan utblick över kanalen och landskapet. Så himla vackert. Alla vädertyper har ju sin tjusning. Och en sån dag som idag som vi är ute på den här filmen, ja, det var bara helt sagolikt. Ja, jag längtar faktiskt till sommaren när jag kan se hur det här faller ut. När man själv är spänd på upplevelsen, då tänker jag i alla fall, då borde våra gäster vara det också. Tanken är ju att vi kommer att röra på oss året om. Och ja, bilderna talar för sig själv. Jag behöver egentligen inte säga så mycket. Titta och njut. Det här blir ju faktiskt dina goda minnen året om.